samma här egentligen. Fast det vill säga, jag har det rätt så bra nu. Skägget. Han fastnar i vinkelvolten. Det är rätt långt att ta sig till heltid, skägget. Alltså, jag tror att det är svårt på bara ett år. Faktiskt. Nice, Tore. Vill du ha ett grattis? Jo, det gick jäkla i att du goldis. Det trodde inte jag gick på YouTube överhuvudtaget. Men då är det Nightbot som styr det. Dumma dator! Nej, inte dumma dator. Säg tack, Knoffis! Dumma dator! Tack, Knoffis! Dumma dator! Dumma dator! Ja, dumma dator, säger vi istället. Fan, kan han inte vara döden? Så att det kommer liksom inte gå att köra PVC och pracka varje dag och träna ihop. Snagga dig, Leia. Snagga betyder att klippa håret. Raka håret till och med. Väljer du att landa långt där borta? Hyfsad snipe. Goldfish, du får gärna ändra och fixa till om du känner för det. Men sen funderar jag samtidigt på att ta bort Nightbot och köra på fastbot nu. Ta på en jump pad och dra ditt trickshot. Studsa på en jump pad och dra ditt fint trickshot. Galen! Är du galen, Elis? Studsa på en jump... Är det reklam nu igen? Ja. Hej Lukas, gummisan! Hur mår du, kungen? Min freaking broder.
Aj, vad ont gjorde. Archie Wilson, tack så jättemycket! Tjena YouTube-kuben, hur mår du kung? Åh, han drog vidare, tack och lov för det! Launchpad! Yes, rullande, Eli sitter inte! Nej, jag kommer inte åt loten. Det är bara han kvar för tusen. Är Fortnite så förstörd som alla säger? Vissa delar är jävligt förstörda, Lukas. Det kan jag verkligen hålla med. Typ att man kan hoppa från så hög höjd som möjligt och bara överleva. Stackaren. Jag ramlar det för fan. Ladda om. Så ja! Jag är galen, 9 HP kvar. Jäklar, vilken tur.